Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Glenn, vi börjar med dagens nyhet. Utsedd till lagkapten i Örebro Hockey. Berätta om känslorna. Det är klart det är väldigt speciellt. Vart har det klubben länge? Så en ära såklart och känner mig trygg med gruppen vi har. Många ledare så det känns bra. Gick det till när du blev tillfrågad? Nej, men det var på någon vecka sedan Johan kom upp och frågade jag skulle känna inför med uppgiften, om jag är trygg med det. Och jag känner väl, jag känner mig som en trygg människa ändå och det är klart att jag kommer behöva växa in lite i rollen också. Men som jag sa också, är en bra grupp med spelare här och många ledare som jag kommer få mycket hjälp av också. Så men det känns bra. Som lagkapten och Glenn, vad vill du stå för och vad vill du bidra med till gruppen? Det är egentligen samma sak som jag gjort innan. Det var det också. Jag tror inte det kommer att förändra mig som person eller som spelare. Jag vet vad jag står för på isen och kunna göra det kanske ännu mer tydligare. Men bara fortsätta vara den personen jag är. Få med dig Emil och Backe som assisterande också. Vad betyder det? Nej, men det känns ju bra såklart. Två spelare som också varit här väldigt länge i klubben. Så det känns tryggt. Men också vi har hjälp av många andra i laget också. Så ja, det blir bra. Om vi blickar tillbaka till gårdagens match då mot Leksand. Hur har ni analyserat gårdagen? Nej, men jag tycker jag såg på klippen i morse också. Det är mycket bra saker att ta med. Vi nöter ner om stora delar av matchen. Och starkt att komma tillbaka med tre från 3-1 underläge liksom, kändes liksom som vi hade bra lugn hela tiden under hela matchen på bänken och på isen. Så mycket bra i spelet och lugnet just, tålamod, så mycket bra saker att bygga vidare på. Ny utmaning imorgon då vi tar oss an Färjestad i Mariestad. Hur går tankarna inför morgondagen? Men lite derby såklart, och de ska väl in i CHL, så de sista träningsmatchen för dem innan tävlingsmatcher, så de kommer att vara på tårna. Så men bra utmaning, ett bra lag, offensivt starka, så ja. Härligt, Lena. Tack för idag och kör hårt imorgon. Tack.